Här är det. Ja, vem är du? Jag heter Charlotta Eriksson. Jag jobbar som pressekreterare i Centerpartiet. Så jag är här och jobbar hela veckan, nästan dygnet runt. Mm. Hur ser en vardag ut för dig? I jobbet så finns det nästan ingenting som är vardag, för det är väldigt, det är olika. Man styr så mycket av media och journalister som ringer och frågar och vill ha reda på saker. Så det är nästan ingen dag som är andra lik, men det finns vissa saker som är liknande i alla fall. Och man måste gå igenom tidningar, man måste se vad som händer. Man ska försöka få, nu jobbar jag för politiker, riksdagsledamot som sitter i riksdagen. Få ut henne i de frågor som hon tycker är viktiga. Skanna av både TV och tidningar och radio och allt som har hänt. Då skriver jag ganska mycket också, skriver debattartiklar och pressmeddelanden. Vad gör du när du inte jobbar? När jag inte jobbar, då är man ganska intensivt jobb, så tycker jag ganska bra, ganska skönt att ta det lugnt. Så då brukar jag läsa eller gå på promenader och sånt där som gör att man varvar ner. Så att det är inte så mycket, andra fritidssysselsättningar, för det hinner man inte riktigt med. Men jag gillar mitt jobb ganska mycket. Så att, men vad skulle du vilja förbättra med din vardag? Finns det någonting som du känner? Jag tror att jag skulle vilja ha lite mer tid för någon form av hobby. Jag har alltid spelat fotboll tidigare, så man får röra på sig lite, lite mer. Det skulle jag gärna vilja få tid till. På Gullspång, jag sjunger en sång för dig.